Alla hörs fram. Är linjen klar? Linjen är klar. Lärda högsta. Är linjen klar? Linjen är klar. Skriv på kopian först som klack och när ni har hittat alla så blir det. Och det är gott. Det är kopian. Det är någon mer. Ladda och hölstra. Kolvskott. 20 sekunder. Det har sagt innan gång. Är linjen klar? Linjen är klar.
Ja, du. Vad tror du? Alla hade gått om tid. Ja, ja. Jag trodde fan jag var röd om tiden. Ganska.